Ja, jag trodde ju inte det var sant. Så jag gick och dagdrömde en halv dag och så stoppade jag in en snus och sen skrek jag rakt ut. Nej, de har knappt landat än, The Playtones, efter beskedet igår att man valts ut i höstens omgång av SVT:s succéprogram Dansbandskampen. Tre låtar och en musikvideo var allt som krävdes. Sedan tog bandet en plats i musiktävlingen i konkurrens med tusentals andra bidrag. Vi kommer nog ta det som liksom en skitbra spelning helt enkelt. Ett bra gig med mycket folk. Så det är bara att ösa på. Men det är inget traditionellt dansband vi pratar om här. Playtones är egentligen en orkester med rötter i amerikansk 50-talsrock. Och det är kanske inte konstigt när bandets sångare och pianist till stor del byggt sin egen musikaliska karriär på Jerry Lee Lewis repertoar. Och det är så här som folk är vana vid att höra dig som rockpianist, och nu ska du bli dansbandsstjärna också, har du tänkt i SVT. Hur hänger det här ihop? Ja, hur hänger det här? Vad ska jag säga? Jag kan väl säga så här att vi är väl ett rock'n'rollband som ska in i dansbandssvängen hade vi tänkt. Som en liten frisk fläkt, sådär enkel, rytmisk och bra svängig musik. Dansbandskampen är stort och den som går hela vägen till final kan räkna med både kändisskap, topplisteplaceringar och ett tufft turnéprogram. Och det är precis vad Playtones nu hoppas på. Jag tror det kommer innebära förhoppningsvis att vi får frälsa Sverige med vår underbara musik. Att komma land och rik runt och göra människor glada. Det inte går vägen så kan ju bandet alltid glädja sig åt det kontrakt som tecknades tidigare idag, dagen efter att deras medverkan i dansbandskampen blivit känd. Kanske är det svartvita skor som ska göra Playtones till ett nytt Lars Christus. Vi har faktiskt kontrakt på vi ska ha svartvita skor i tv, så vi har blivit sponsrade med det. Och tidningar har ju hört av sig och radio och så, och vi får vår egna låt spelad ute i eten. Så det är helt enkelt skitbra.